Ja, som det ser ud, det var da rigtig kort. Det var en udbrækning der. Han danser altså den her runde af 5 gunger. Den kommer afslutningen. Det er tvær, altså, som han danser en gunger. Okay. Jamen, der er fine ringer. Ikke en handfærdning. Tvær gunger steg. Og et tre steg. Det ser ut så här. En, två, tre. Man byter alltså sida. Karriär framför damen. Båda motsims. En, två, tre. Nu har vi enkel handfärd här på karriären utryck. Upprepa detta mot ansiktningen. Och här börjar vi med fel fot då. Och en, två, en, två, tre. Vi gör detta lite på en gång. Två gångsteg och ett tre steg. Och en, två, en, två, tre. Upprepa mot ansiktningen. En, två, en, två, tre. Inga problem ser det ut som. Nästa moment är två fotobytesteg. Ett i dansriktningen tillsammans. Så byter man plats på det andra. Och då klaverar bakom dagen. Ser ut så här. Fotombyt och fotombyt. Fotombyt och fotombyt. Sen har vi två gångsteg. En, två. Sen har damen 4 snabba springsteg. In framför karriären. Mesos. Ser ut så här. 1, 2, 3, 4. Sen tar man världsfattning där. Men vi gör första momentet där. Tre fotobytesteg. Ett framåt och så skiftar sida på det andra. Karriären bakom damen. Och fotombyt och fotombyt. Och två gångsteg och så 4 snabba på damen. Karriären springer sina. Anpassar avståndet i damen på stället. Två gångsteg och en, två, en, två, tre, fyra. Ser bra ut. Ska vi göra det en gång till? Från gångstegen och en, två, en, två, tre, fyra. Hallå? Var vi inte på samma ställe? Nej, okej. Så tar vi det från fotobytestegen. Och fotombyt, fotombyt. En, två och damen snurrar på 4. Så ja. Då tar vi världsklappning här. Sen är det som vanligt i tangotakt. Två gångsteg och ett tre steg. Och så upprepar man det med karriären och ryggen. Så här ut så här. En, två, en, två, tre. En, två. En, två, tre. Då tar man två polka mesos. Polkasteg och polkasteg. Ett varv då. Två snåa. Och 4 snabbt. Vi tar den turen. Andra turen där. Från fotobytesteg. Och fotombyt och fotombyt. Ögångsteg och damen snurrar. En, två, tre, fyra. Världsfattning, damen backar, två gångsteg. En, två, en, två, tre. En, två, en, två, tre. Två polkar runt. Två snåa. En, 4 snabba. En, två, tre, fyra. Det hela dansen. Sen avslutar vi med från detta momentet här. En, två, en, två, tre. En, två, en, två, tre. Två polka, två snöa, 4 snabba. Här avslutar det. Det är alltså tur 2 och det är avslutning. Man börjar med två gångsteg och byter sida till tre steg. Ska vi prova till musiken?